God morgon, god morgon! Välkommen till en super specialvecka. Det är dags för en vloggvecka. En vegan vloggvecka. Det är nämligen så att jag har tagit på mig en utmaning. Jag har tagit på mig en utmaning. Jag ska testa att vara vegan nu en vecka. Det är ju så trendigt det här med att vara vegan. Visst, jag tycker så här lite sådär med djuren och sånt, men jag är ju verkligen ingen vegan själv. Jag äter ju liksom kött, fisk och kyckling vanligtvis. Kanske inte överdrivet mycket kött, men i alla fall mängder med kyckling och fisk. Men nu är det slut på det. Inget ägg, ingen kvarg, ingen keso, ingenting. Nej, men i alla fall så jag ska testa att vara vegan en vecka. Idag nu när jag spelar in det här så är det måndag morgon och jag har just varit och lämnat på dagis. När ni tittar så är det då tisdag förhoppningsvis. Men i alla fall så jag har lämnat på dagis nu och nu ska jag på gymmet. Sen blir det frukost och det blir min veganfrukost. Jag har varit och handlat igår. Så jag tänkte att ni kan ju kika på när jag var och handlade så går jag och tränar. Hej, nu är jag på väg in på ICA Quantum. Jag ska alltså handla vegansk mat. Jag har ingen koll på vad det kan vara. Min plan är att läsa såklart innehållsförteckning, men köra på säkra kort, typ som grönsaker, bönor och linser. Vi får se vad jag plockar med mig. Potatis är ju hur gott som helst. Det skulle jag typ kunna leva på. Folk tror att jag pratar med grönsakerna här. Alltså i min korg nu så har jag sötpotatis och sallad. Jag har ju typ tomat och gurka och sånt där hemma. So far so good alltså. Jag står nu vid bönor och linser. Linshyllan. Kikärtor, svarta bönor, linserna är slut men jag köper ett gäng med bönor för jag vet, det är ju protein, det kan man göra någon sorts gryta med typ så här krossad tomat och sånt. Noll koll på vad som är veganskt. Alltså, ris och sånt borde ju vara okej, tänker jag. Typ så här mathavre. Mathavre. Och så tar vi en sån här kvarggryn. Det är som sagt bara en vecka ska köra det här. Så att det får räcka. Det finns säkert så här veganskt bröd, men jag orkar faktiskt inte läsa på allting. Jag känner att jag är lite lat, så att jag kör på basic. Vi kör på lite broccoli och lite sånt från frysdisken. Alltså jag är ju en sucker för typ så här mjölkprodukter. Här har jag kommit till sojaavdelningen. Det måste ju vara motsvarande. Alltså där är det typ yoghurt där. Jag måste läsa lite grann här för jag har faktiskt noll koll på vad grejerna är. Jag har aldrig sett den här hyllan förut, så att stay tuned. Nu ska vi se här. En havrebaserad matlagningsprodukt. Det är alltså havrebas, vatten, havregryn, olja, bla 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 bla. Den här verkar ju vara mjölkfri, laktosfri. Lämplig för veganer, det där gillar jag. Det står ju liksom att det är lämpligt. Ja men då så, då är jag säker på att det här blir rätt. Jag kan säga, det här är svårt. Det här är en djungel och det är väldigt svårt att bara typ raffa åt sig någonting. Så det var tur att jag gick när barnen hade lagt sig. Jag
jag är verkligen alltså supertrött nu. Jordnötssmör, funkar det kanske? Organic peanut butter. Fast jag har ju ingen bröd. Jag har inte ens orkat kolla upp om det finns något bröd. Men alltså, jag är så trött nu så att jag har handlat det nödvändigaste så jag ska typ överleva imorgon och kanske dag två. Men nu checkar jag faktiskt ut för idag. Så kör vi igång min veganvecka imorgon. Hörrni, nu har jag precis tränat klart. Det blev en mils löpning. Och det gav mig en vacker ansiktsfärg. Vad tycker ni? Nu ska jag faktiskt hem. Jag ska käka min veganfrukost. Jag har ingen aning om vad det kommer bli. Kanske gröt eller någonting. Vi får se. Men ni får helt enkelt hänga med. Alltså jag måste verkligen köpa en sån här riktig vloggkamera. Det går inte så bra med min systemkamera. Ni ligger där på sätet. Det känns mindre bra om vi säger så. Det hade varit perfekt med en riktig vloggkamera. Men grejen är... Oj vad det blåser. Grejen är den att jag har kollat på massa hemsidor. Jag kan inte hitta vart de säljs. De är typ slut överallt. Så ni får jättegärna om ni har någon som helst aning om vart man kan typ få tag i. Jag tror de heter Canon Ligeria Mini X för att vara exakt. Så om ni vet... vart man kan få tag på dem. Så snälla, snälla kommentera. Så ska jag inhandla det. Och gud, jag måste bara visa er. Det här är superkul. Alltså jag vet inte om ni ser nu. Jag kör samtidigt som jag filmar här nu. Men i alla fall, ni ser de här burkarna här. Det är mitt, alltså jag har druckit massa Celsius. Under tiden jag... men vänta på grejer eller nej jag vet inte fan. Nej men ibland dricker jag helt enkelt Celsius för att jag ska träna om jag kör bil. Så då ser det ut som att jag har värsta lagret där nere på golvet. Jag sa det till min mamma som kom och satte sig igår i alla fall. Att det var ju bra att det inte är ölburkar i alla fall. Så det var ju en tumme upp till mig. Jag älskar den här låten. Ni tycker jag såhär bara, men shit vad dålig hon är. Oj, nu kanske ni inte hör någonting. Ni kanske tycker att jag är såhär jättedålig som sitter och filmar nu medan jag kör. Men jag kör faktiskt bara lugnt. Jag kör typ 30 i kvarter. Så det är ingen fara. Ni behöver inte oroa er för min hälsa eller för mitt liv. Sådär, då har jag kommit ut ur duschen och jag är superhungrig. Nu är frågan, vad ska jag äta? Klockan är 11 och det är dags för brunch, typ. Vegan. Jag har en granola från Paulun, så då är frågan den om den innehåller typ så honung eller någonting. Då är det ju kört. Här ligger min lilla Sal. Hej Liam! Nu ska man äta sin första veganfrukost. Okej, det här blev det. En stor tallrik med den här sojajoghurten. Så var det den här Paulins müslin. Och så la jag på lite kokos och hallon, frysta hallon. Och så ett äpple. Och så tar jag mina dagliga vitaminer. Jag måste säga att det känns typ för bra för att vara sant att den här müslin gick bra att äta. Jag hade förväntat mig att den inte var okej. Men nu ska vi se här. Jag ska smaka lite på yoghurten för jag vet ju hur allt annat smakar. Ja, vi får se. Yoghurten har ju lite så här sojasmak. Men jag ska försöka så här röra ihop det. Och blir det kris så kan man alltid typ ta sig fun light. Men ja, det var inte jättegod. Alltså, första intrycket är så här. Det smakar precis som fil typ. Sen, eftersmaken är liksom soja. Alltså sojabönan liksom. Jag får skölja ner med äpple. Nu ska jag äta min frukost. Och ses vi sen. Sådär, nu har frukosten, eller frukostlunch, eller vad man nu ska kalla det, avnjutits. Och sojan var helt okej. Det var bra med de frysta blåbörna. Vilket gjorde att det var enklare att äta. Men jag är mätt för tillfället. Och nu ska jag och Liam lägga oss och mysa en stund. Så ses vi sen. Där, nu håller jag på att laga min middag. Jag åt en portion gröt med havremjölk, eller på att säga, med mandelmjölk.
till typ mellanmål. Men nu håller jag på att göra en gryta här. Det ska vara med krossad tomat i. Och så här kokar jag mathavre. Och här finns det lite sötpotatis och under är det bönor också. Så vi får se hur jag lyckas med det. Jag har även köpt vegangrädde som jag kanske har i om jag känner att det behövs. Så där, nu står middagen på bordet och jag ska bjuda mamma på den här veganska grytan. Vi får se om hon kommer att äta. Mamma? Ja? Det är mat! Det är veganmiddag! Dags att prova maten. Mm. Det påminner om typ köttfärssås utan kött. Som en tomatgryta. Ja, men det var gott. Vad tycker du, mamma? Jag tycker det var gott. Smakar det bra? Mm. Det var ju godkänt. En vegansk gryta. Mm. Elvin, vad tycker du om vegansk grytan? Lura, han äter kyckling. Mm. Var det gott, Elvin? Gott. Ja, vad bra. Får jag en tumme upp? En tumme upp. Ja. En tumme upp. Så då var middagen uppäten och det smakade faktiskt riktigt gott. Till och med mamma tyckte att det var bra. Jag är mätt i magen. Klockan är ju dock 5:20. Så att det kanske blir någon snack ikväll. Typ en smoothie kanske gjord på frysta bär och mandelmjölk eller någonting. Vi får se. Jag kan uppdatera er om det imorgon. Men nu ska jag faktiskt checka ut från filmandet för jag är så trött. Jag är liksom sömntrött redan nu. Så jag kommer nog inte göra så mycket annat roligt idag. Så att vi får ses imorgon. Så får ni ge mig en tumme upp om ni tycker att det verkar kul med en veganvecka. Fortsättning följer. Hejdå!